sudden colors came from the screen. Hej Louise, hur är läget? Det är bra, tack. Det är bra. Jag känner inte riktigt igen Louise Hofsten nu här. Det låter mer Beatles och ABBA och Jimi Hendrix tycker jag. Det finns väl en del influenser därifrån. Ja. Ska man inte förneka. Mer Hendrix och Beatles än ABBA kanske. Ja, just det. Fast de också var bra. Ja. Ordet kompromisslös, det hör man ofta när man läser om det eller pratar med folk som känner dig. Stämmer det? Ja, jag är inte så förtjust i kompromisser. Ibland är man tvungen tyvärr då, men jag försöker undvika dem. Tror du det finns en motsättning mellan att vara kompromisslös och göra låtar som säljer när du skriver musik? Absolut inte. Och det går liksom inte att resonera så från början att nu ska jag göra en låt som säljer. Utan jag tror att det som säljer är ändå till sist det som man tror på och det som kommer från hjärta och själ. Är det därför den här plattan verkar sälja så bra?
Ja, jo, det går bra. Jag är jätteglad för det. För att det är den skiva som jag känner mig mest nöjd med hittills. Har du tänkt på att det är 35 000 eller 50 000, jag vet inte hur många som har köpt din platta än. Som har sprungit iväg till en skivaffär så här och köpt din platta. Och det har spenderats miljoner kronor på dig. Som har... Ja, miljoner har jag inte sett än. Nej. Nej, men det är roligt. Det är jättekul om folk gillar när man håller på. De har alltså en relation till dig, de här människorna, utan att du känner dem. Inte det konstigt? Nej, det är inte. Utan jag tycker att musik är ett väldigt bra kommunikationsmedel. Då, att man kan beröra människor så mycket så att de går och köper plattan. Och, eller kommer att lyssna på konserten. Eller tycker om det de har på radion. Det är jättekul. Du har alltid haft blues annars i botten i allting du har gjort. Mm, det stämmer. Det har jag fortfarande. Vad krävs då för att göra bra blues? Stämmer det här med myten om att man måste leva ett hårt liv och bli sviken i kärlek och sådär? Jag tror ju inte på rockmyterna. Alltså. Jag gör ju inte det. Jag tycker det bara är bluff. Jag tror inte det hjälper om man knarkar och super och lever rövare. Jag tror inte man blir bättre bluesångare för det. Utan det handlar väl mer om att kunna förmedla, ha förmågan att förmedla en känsla. Och sen så har jag väl blivit påverkad hemifrån en del och sådär. Av pappa och bror och hela familjen. Så det räcker med att digga musiken sådär. Man behöver inte... Jag hörde att Elmore James sjöng i Elsa. Kan det vara något? Ja, i och för sig. Jag skulle inte ha något emot. Om jag nu ska dö en gång då, som vi alla ska göra. Men det vore trevligt att kunna dö på scen. Varför inte? Om jag får välja. Vad blir du ledsen av annars? Oj, jag blir ledsen av... Ja... Jag kommer inte på någonting just nu. Blir du glad för någonting? Vad blir du glad för? Vad blir glad för? Ja, bra musik, trevliga människor. Min man blir jag glad av. Har du varit på Gröna Lund? Någonting? Ja, det var länge sedan faktiskt. Nu ska vi över till ett klassiskt Gröna Lund-lek. Mm, kul!